Vi ska leka lite med en tanke här. Om du får lov att skapa en EU-lag, du får bestämma den alldeles ensam, du behöver inte kompromissa med någon. Vad blir det för EU-lag då? Då vill jag ha en lag där jag förbjuder krig i Europa. En lag som garanterar varje barn och ung människa sin barndom. En lag för fred och frihet. Tänk om jag skulle få igenom den i Europaparlamentet. Då undrar jag om du känner igen den här kvinnan. Ja, är inte det? Det är ju... Nej. Det är hon i politiker. Hon som är... alltså EU. Belgien är hon väl från Frankrike. Ja, Ursula von der Leyen. Ja, precis. Jo, men hon ser seriös ut. Kanske en person inom politik eller något tydligt. Är nära? Jag tror hon är bestämd. Tycker hon ser väldigt snäll ut också. Lite såhär gullig. Vilket parti tror du hon tillhör? Moderaterna. Liksom fint klädd och proper. Moderat, ja. Hon är faktiskt socialdemokrat. Nej, är du säker? Jag är säker. Ja, Helene Fritzson, jag fick nästan övertala mannen där i slutet om att du faktiskt är socialdemokrat och det inte moderat. Så. Och jag hade ändå en röd kavaj. Ja, men vad tänker du då om att det ändå var många som trodde att du var moderat? När jag växte upp så var det nog väldigt mycket, man hade klädkoder utifrån att man hade politiska uppfattningar. Men jag skulle säga att det är nog väldigt, idag är det väl så att det är väldigt, man kan klä sig lite som man verkligen bara vill och som man känner för. Så att jag tror att det är mer utjämnat idag, att det inte är så stora skillnader. Men du och Moderaternas toppkandidat Tomas Tobé, ni samarbetar ju ändå en hel del i Europaparlamentet och nu vill han gå ännu längre. Han vill se ett Team Sweden med dig bland annat. Vad svarar du på det? Ja, men jag blev lite förvirrad för att för 3 veckor sedan så sa Tomas Tobé i en intervju att han jättegärna samarbetade med mig och inte med Sverigedemokraterna. Och sen hände någonting, vi fick en debatt i Sverige om trollfabriker. Och då såg jag att han skickade ut en ny kontaktannons och skrev att nu vill han samarbeta med både socialdemokrater och sverigedemokrater. Och då är jag lite hård i tonen tillbaka och säger nej, tack. För vi samarbetar inte, och det är mitt fulla allvar, med partier med högerpopulistiska och högerextrema uppfattningar. Om Team Sweden bara var Socialdemokraterna och Moderaterna då? Nej, men så ser det ju ofta ut i Europaparlamentet. Vi jobbar ju i en väldigt stor organisation där det kommer politiker från 27 länder och många olika partier. Och allt vi gör när vi ska bygga lagar, då måste vi ju förhandla och samarbeta. Så att vi är ganska vana vid det. Tomas Tobé och jag har samarbetat kring många viktiga lagstiftningar. Och det hoppas jag att vi kan göra framöver också. Både med hans grupp och med liberaler och med de gröna och med Vänsterpartiet. Men från min sida och Socialdemokraternas sida, aldrig någonsin med värderingar som är högerextrema. Nu ska vi lämna över till Aftonbladets politikreporter Olof Svensson och Fredrik Björkman. Helene Fritzson har varit kommunalråd i hemstaden Kristianstad och även varit migrationsminister innan hon 2019 blev EU-parlamentariker. Där sitter hon i den socialdemokratiska partigruppen S och D. När Fritzson kandiderade till parlamentet förra valet gav hon ett löfte att göra sina kvitton tillgängliga för granskning. Varje EU-parlamentariker får förutom arvode på 90 000 kronor i månaden en ersättning för kontorsmaterial och annat på 50 000 kronor i månaden. Hur kontorspengarna används, det behöver parlamentarikerna inte redovisa. Men när SVT följde upp löftet i år var det inte lika självklart att visa upp kvittorna längre. Hon hänvisade till en revisor som granskar, gör en revisionsberättelse och redovisar det på hemsidan. Varför visar du inte kvittorna på det du har köpt för pengarna, Helene Fritzson? Jag har gjort precis det som jag lovade att vi skulle göra. Vi röstar varje gång i Europaparlamentet för att vi ska ha ett helt genomskinligt och transparent system. Jag vill egentligen ha det som man har det i Sverige. Att man har en lön, ett arvode för det man gör. Och sen ska de andra pengarna gå till ett kontor där man har datorer och skrivbord där man kan göra olika saker. Men i EU-parlamentet funkar det inte så, utan då skickar man det till sin
parlamentariker. Så att då gör vi så att vi har bildat en förening för det med de socialdemokratiska ledamöterna. Vi är ju en ganska stor grupp, vi är den största, vi är 5 stycken från Sverige. Och vi har samma system som vi har i Sverige, så att vi har en revisor. Vi samlar alla våra kvitton, vi lämnar över det till revisorn som granskar det och sen görs det en revisionsberättelse och sen lägger vi också ut det på hemsidan. Så nu finns så det är helt att beskåda? Öppet. Ja. Och då undrar jag, tycker du att det är viktigt att skattebetalare får veta vad det är ni köper för de här pengarna? Ja, det tycker jag att det är. Och jag, som jag sa, jag tycker egentligen att alla de här kontorspengarna som ska gå till att hålla ett kontor, de bör gå till kontoret och inte via politikern. Jag ska inte egentligen behöva lägga tid på det där, utan jag ska syssla med budskap och politik och prata med väljare. Så att vi kommer att fortsätta att jobba för det i den riktningen. Sen har vi också sagt att om det blir några pengar över på det kontot, då ska vi göra som man kan göra i Europaparlamentet. Man har möjligheten att betala tillbaka det till parlamentet och det kommer vi att göra. Men när SVT ställde den här frågan till alla EU-parlamentariker, då visade ju bland annat Miljöpartiet och Vänsterpartiet sina kvitton. Hur kom det sig att du inte var så sugen på att göra det då? Nej, men för att vi följer den modell vi har i Sverige med vårt socialdemokratiska parti i alla kommuner, landsting, i partiet nationellt. Och du nämner ett par partier, vi har andra partier på högerkanten som inte redovisar det på något sätt. Alltså vi har ju en ordning där vi har en perm, vi sätter in kvitton och vi lämnar över det till, vi har både kassör och revisor, va? Men det är kanske fler partier som ska svara på hur man gör. Men nu är det dig vi har här, ja. Så nu är det dig vi ställer frågorna till. Men vad har du köpt för någonting då för de här pengarna? Det handlar ju om väldigt mycket pengar. Ja, och det är ju, precis följer det ju Europaparlamentets uppdrag att man har ett kontor, för det måste man ha och det kostar pengar. Man har, utöver de anställda så har man ju behov av kanske datorer, kontorsmaterial och när vi arrangerar, när vi har möten i Bryssel och arrangerar ett event till exempel, då vill vi kanske bjuda på kaffe, vi vill se till att vi har någon seminarieledare som håller en inledning och pratar till exempel. Det kan gå till de aktiviteter vi gör hemma i vårt eget land i Sverige när vi är ute och berättar om Europafrågor och möter svenskar då i samtal om EU. Så att det finns en mängd olika, men det följer ju de här bestämmelserna om vad det ska användas till. Du har ju varit väldigt tydlig med att du tycker det är väldigt viktigt att man stöttar Ukraina och ser till att det är de som vinner det här kriget mot Ryssland. En stor fråga, det är ju om EU ska låna pengar för att kunna finansiera det här stödet. Och du har kallat det för sista utvägen. Mm. Varför tycker du att det är det? För att det finns, för det första finns det väldigt mycket pengar i EUs budget. Och där vet ni ju att Sverige, där är vi överens i många partier att vi vill ha en återhållsam budget i EU. Vi tycker egentligen att den är alldeles för stor. Och ingen vill egentligen öka den svenska avgiften. Sen när vi hade pandemin så behövde vi ta upp vissa delar i lån, men EU kan inte hålla på att låna hela tiden, utan vi har lagt konkreta förslag om var vi kan hitta pengar. Och det som kanske sticker ut mest är att vi har sagt att alla de bankmedel vi håller inne från ryska oligarker, alltså de som har mycket pengar i Ryssland och som har placerat det i den europeiska banken och i de europeiska bankerna, låt oss använda de pengarna. Ja, men det handlar ju om 200 miljarder euro ungefär. Och de kan man använda för att sen låna på. Så då är ju en typ av lån. De är en säkerhet för lån. Och sen innebär ju det när det här kriget äntligen, förhoppningsvis att vi kommer dit snart, är slut. Och Putin blir ju då skyldig att betala det. Så att jag tycker att det är en väldigt stark poäng med det förslaget, för det innebär att det är Putin som får betala det. Vi använder det för att ge stöd till Ukraina och det ukrainska folket. Det är bara ett exempel. Vi behöver göra mer när det gäller stödet till Ukraina. Ja, vi kommer in på det nu, för när det gäller stöd utöver pengar så har ju Frankrikes president Emmanuel Macron och Estlands premiärminister Kaja Kallas har ju lyft frågan om att skicka trupper för att hjälpa till vid fronten. Tycker du att länder i EU ska skicka trupper?
Jag tycker man ska göra allt det här med att ge ekonomiskt stöd, att ge humanitärt stöd. Men det militära stödet ska ju framförallt vara det som Zelensky i Ukraina har frågat efter. Och det är ju vapen och ammunition. Ja. Det är ju vapen och ammunition. Men om han frågar efter trupp? Det är ju så här att nu är det så att Ryssland har ett helt folkrättsvidrigt krig i Ukraina. Och då är det Ukraina som måste fatta beslut om och bestämma om man behöver hjälp i den krigföring man har mot Ryssland. Sen ingår ju vi numera i Sverige i ett försvarssamarbete i NATO. Och då är det ju i NATO vi ska ta ställning. Vad hade du sagt till Putin om du hade träffat honom? Sluta, hade jag sagt. Sluta. På skånska. Mm. Inte någon tolk, utan bara sluta på skånska. Mm. Helene Fritzon, ni politiker, ni brukar ju inte generellt vara superbra på att svara kort och koncist. Ska försöka. Ja, för det är dags för snabbfrågor nu. Hur mycket tjänar du i månaden? Jag tjänar mitt arvode i euro. Och det är 10 000 euro lite drygt. 10 700 tror jag. Tycker du att det är för mycket? Jag har ju sagt att jag tycker att ett rimligt arvode i EU-parlamentet borde vara som en riksdagsledamot i Sverige. Och det är då lite lägre än vad vi har i Europaparlamentet. Vill du förbjuda TikTok? Jag kan inte svara omedelbart ja på den frågan. Jag kan säga så här, jag är beredd att överväga det. Jag utesluter inte det. Men vi kan inte bara följa USA som nu har fattat ett sånt beslut av säkerhetspolitiska skäl. Men då tycker jag att det är viktigt att EU gör en bedömning och den kommer sannolikt att komma för bedömning. Ska det bli förbjudet för partier att sprida politiska budskap anonymt? Ja, och det har jag ju föreslagit. Enkelt uttryckt, jag vill att det ska vara en riktig person bakom en IP-adress. Sen kan man ju ha fler konton men, och sätta olika namn på dem, men aldrig någonsin anonyma konton. Tycker du att Ungern borde uteslutas ur EU? Jag tycker att man ska ha regler för om vi har länder som gör till exempel som Ungern att man nedmonterar demokratin. Att man ger sig på journalister, media, akademi, att man jagar hbtqi-personer, att man splittrar att man nedmonterar demokratin. Då tycker jag att det ska finnas en exit och det har vi inte i EU. Pågår det ett folkmord i Gaza? Jag skulle säga så här att Gaza-frågan är väldigt, väldigt komplicerad och den innehåller många olika delar. Att fördöma terrororganisationen Hamas är ju det första som fanns anledning att göra, men att också på alla sätt rikta rättmätig kritik mot Israel när man så uppenbart använder våld utöver de internationella krigslagar vi har om att man ska skydda civila. Och vi vill ju ha en tvåstatslösning, så att det är absolut det vi måste verka för långsiktigt. Nästa snabb fråga, Donald Trump eller Joe Biden? Såklart inte Donald Trump. Joe Biden, men jag kommer inte att rösta i USA-valet. Vilket svenskt parti i parlamentet står du längst ifrån? Det är ju ingen tvekan om det. Utan vi har ju väldigt tydligt tagit avstånd från allt som Sverigedemokraterna står för. Jan Emanuel eller Sara Skyttedal? Jag kommer inte rösta på någon av dem. Men om du måste välja någon av dem? Nej, det kommer jag inte att göra. Utan de har ju förenats i en högerdagordning och de är ju inte ensamma på den listan. Den typen av partier står för splittring och jag har inget gemensamt med dem. Euro eller krona? Ja, det är ju en fråga som svenska folket har avgjort och som svenska folket ska avgöra. Det är länge sedan i och för sig. Jag brukar säga i debatten att det är ingen EU-fråga utan vi äger den själva i Sverige. Borde svenska 16-åringar få rösta i EU-valet? Jag har svarat nej på den frågan och jag gör möjligen också någon där hemma besviken som är 17,5. Men jag tror att vi har en väldigt bra ordning i Sverige. Borde cannabis legaliseras i hela EU? Absolut inte. Har du själv testat? Aldrig någonsin. Raka svar. Vi har några snabba frågor om klimatet också. Ska det finnas en gräns för hur många flygresor man får göra per år? Som det är idag så skulle det till exempel begränsa mig väldigt mycket i mitt arbete för att vara helt uppriktig. Jag pendlar mellan mitt Skåne och Bryssel och Strasbourg flyger i mitt arbete. Flyger du alltid då?
Jag skulle alla dagar i veckan ta tåg om det hade fungerat. Nu tar det alldeles för lång tid att åka tåg ut i Europa. Och det är väldigt mycket byten och tidtabeller som ska hålla. Är så inte att det en uppoffring hade, man kanske skulle behöva göra? Det hade bara inte gått, tyvärr. Jag har tittat på det. Borde vi ha ett förbud mot att köpa kläder från fast fashion-företag som kinesiska Shein eller Temu? Nej, men alltså det vi ska göra genom all handel och alla handelsavtal vi har, det är ju att vi ska ställa krav på en rad viktiga saker. Det kan vara klimatkrav, det kan vara krav på arbetsvillkor ute vid våra fabriker. Och den typen av krav ska ju ligga till grund för vad det är vi faktiskt köper. Så att jag är ju väldigt kritisk när jag ser att man kan köpa 3 plagg för 80 kronor. Och då förstår jag ju direkt att här ligger ju någonting bakom som gör att det kan vara så låga priser. Vad tycker du att maxpriset på en liter bensin och diesel ska vara? Ja, tack och lov så är det inte jag som ska sätta det, utan vi har ju en marknad som ska sätta priset. Men tycker det, du är rimligt? Men det som är viktigt att säga är ju att när man bedömer att det inte är rimligt för att man ska kunna ta sig till jobbet, då måste politiken gå in. Vi är beredda att föreslå ett Sverigebränsle där man kompenserar för det, att det under en tid faktiskt är dyrt att göra omställningen. Så det är en lösning på det. Du nämnde det med att fasa ut bensin- och dieselbilar till år 2035, för eller emot? Vi ska se till att vi inte har nya bilar som produceras efter 2035. Det har vi drivit och röstat för i Europaparlamentet. Och då är det ju nya bilar. Och det är ju för att man ställer om hela marknaden. Så har du en gammal bil och du behöver köra den till 2037, så kan du göra det. EU har ju kommit överens om en migrationspakt, och en del av tanken med den är ju att färre människor ska ta sig till Europa. Socialdemokraterna, ni har varit med och drivit igenom den här pakten. I den finns det ju också en möjlighet för länder att betala istället för att ta emot människor i den här omfördelningen som ska ske. Tycker du att Sverige ska betala istället för att ta emot människorna? För det första ska man säga, för att vara väldigt noga, att det blir den svenska regeringen som ska fatta det beslutet. Men vad tycker du? I Europaparlamentet har jag ju röstat för en gemensam migrationspakt, och den är jätteviktig. Det tog nästan 10 år att förhandla den. Mm. Och eftersom jag var migrationsminister under migrationskrisen, så vet jag ju att då fanns det ju länder som sa nej. Vi tar ingen. Och sen fanns det länder som Sverige och fler länder, Tyskland, Nederländerna, som tog sitt ansvar. Och det är därför man nu har hittat en mekanism i det nya som innebär att de som redan har tagit ett väldigt stort ansvar ska då inte behöva göra det på samma sätt, utan då ska andra länder gå in. Om jag förstår dig rätt här, du tycker att Sverige eventuellt ska använda den möjligheten? Ja, det är inte jag som kommer att lägga det förslaget. Utan nej, det är ju, jag säger att jag tycker att den möjligheten är bra. Och jag skulle nog kunna till och med säga att den kan vara bra för Sverige. Tanken med migrationspakten är ju också att människor som kommer till Europa för att söka asyl ska få besked inom 12 veckor. Och under de här veckorna så behöver personer förvaras på ett sätt som gör att de inte då kan ta sig in i Europa utan tillstånd. Kommer man behöva låsa in människor då? Hur ska det se ut, det systemet? Det låter ju väldigt dramatiskt när man säger låsa in. Det handlar om är ju att man skapar bra förutsättningar för att göra en asylprövning. Och då hur ser de förutsättningarna ut? Ja, och då måste man ju komma till en verksamhet där man får ett skydd, men där man också måste ha krav på sig att man stannar tills man vet om du har rätt att komma in i något av Europas så länder. Då blir det, det någon form av förvaring, det är eller det hur? Som lätt i debatten kallas för att man låser eller att man har förvaring. Vi är nyfikna, tror jag, på den här platsen där det ändå ska ske, att de ska vänta på det här beskedet. Mm. Hur ser ni till exempel till att det är en säker plats, att det finns någon slags minimistandard? Mm. Är det baracker, är det byggnader, är det läger? Det tror jag är en ganska viktig fråga som folk vill ha svar på. Det är en viktig fråga, och det är precis därför det är så angeläget att alla de 27 länderna har ställt sig bakom detta. För då har man ju också tagit på sig ett ansvar att det ska vara värdigt det man faktiskt gör. Det ska gå så snabbt det kan med en asylprövning. Man ska vara där under en kort tid. Och kan man då, hur ska det se ut? Ja, exakt hur de rummen kommer att se ut. Men det kommer ju vara enkla boenden under förhållanden som naturligtvis tar hänsyn till mänskliga rättigheter.
en undersökning som Europaportalen har gjort. De har tittat på svenska parlamentariker och antal betänkanden, förslag till resolutioner, inlägg i plenum och så vidare som ni har gjort där. I den här undersökningen så är du den svenska parlamentariker som har gjort näst minst i EU mellan 2019 till 2023. Och vi blev nyfikna på att höra varför det ser ut så. Det är lite vad du mäter. Det som inte mäts är att jag är vice ordförande i den stora socialdemokratiska gruppen. Och där har jag ju lagt mer än halva min tid. Det betyder ju att jag leder ju hela min delegation. Och samtidigt är jag då, ofta ersätter jag min ordförande, min president i den socialdemokratiska gruppen. Koordinerar alla frågor och möten och har en egen, ett eget ansvarsområde med frågor som jag ansvarar för hela gruppen. Va? Så att det ser du ju inte där. Sen tror jag du mäter säkert olika saker. Jag vet att jag har hållit väldigt många anföranden. Där vet jag att jag ligger högt. Och det innebär ju att jag har mycket talartid i parlamentet. Och det har jag ju för att jag är viceordförande i den socialdemokratiska gruppen. Men de här sakerna, de kallar EU-parlamentet för huvudsaklig parlamentsverksamhet. Ja, det är när man förhandlar lagstiftning. Och det som jag är ansvarig för där, det är ju att jag har hela min grupp. Och jag är ju omåttligt stolt över de lagstiftningar vi har förhandlat. Men oavsett vad du har gjort eller hur mycket och vad som mäts, känns det tråkigt att se att man hamnar näst sist? Nej, tvärtom. Alltså, jag vet ju precis vilket jobb. Jag vet inte hur mycket man känner till om riksdagen, men vi har ju gruppledare i riksdagen. Och det fungerar ungefär likadant, att man leder liksom hela sin stora socialdemokratiska grupp. Va? Så att det är för mig ett jätteviktigt arbete, för det ger ju enormt inflytande för Sverige. Så ingen vid den här listan, det är det du säger. Nej, men det är viktigt att Socialdemokraterna syns på den här listan. Jag leder ju laget. En sak som du har gjort i EU-parlamentet är att du har skrivit en barnbok om demokrati. Blir det en uppföljare nu, Helene Fritzon? Jag har ju skrivit den tillsammans med en av Sveriges bästa barnboksförfattare, Jesper Lundqvist. Jag ska inte ta åt mig äran helt själv. Men det var ju den enkla tanken om att det som är bra för små är också bra för stora. Och kan man förklara det som vi ofta får, att EU är krångligt, hur förklarar vi systemet och det handlar om demokrati. Då kanske det behövs en uppföljare i så fall. Så kan det vara, vi får se. Vi får se. Vi har ju pratat mycket politik med dig nu. Ja. Och vi skulle vilja prata lite mer om Helene Fritzon som person. Okay. Så här kommer några frågor som kanske passar lite bättre på en AV egentligen. Okay. Men vi testar dem här. Ja. Vad röstade dina föräldrar på? Nu vet jag inte hur mycket valhemlighet det är, men jag har ju mamma kvar i livet och jag är väldigt stolt att hon alltid har tagit en väldigt progressiv roll i svensk socialdemokrati när hon har verkat som S-kvinna och alla. Hon var miljökämpe på 70-talet, så att jag är också trygg med att min pappa som inte finns längre alltid röstade på Socialdemokraterna. Vem var du i högstadiet? Jag tror att jag var så här lite duktig flicka faktiskt. Det var väldigt viktigt för mig med proven. Jag var också med i SSU. Jag gick med i SSU när jag var 14 år. Och jag var nog ganska känd på min högstadieskola med min SSU-knapp. Och... När grät du senast? Jo, men det händer. Det händer. När var det senast? Nej, men det är nog väldigt personligt. Men det händer. Jag kan vara ganska tuff som politiker. Men det där att vara människa är också väldigt viktigt. Och jag lever i en väldigt stor familj med många viktiga, angelägna liksom, relationer. Och då är det både skatt och gåt. Så är det. Mm. Och det är det som är det fina med att leva i en stor familj också. Ja, men det är det. Mm. Slutligen, vem ska spela dig i filmen om ditt liv? Oj. Ja, men det du får fundera en stund. Då kan ju inte jag, det kan inte jag bestämma det. Jo, det är precis det du kan. Vem du vill nu. Alla har någon. Vi kan berätta att Moderaternas Thomas Tobé hade Leonardo DiCaprio. Så att om du vill röra dig där i Hollywood-sfären så är det bara jag. Nej, men det var jättesvårt. Nej, men det kan jag inte svara på. Snälla. Ska vi ta någon där? Ja, lämna något förslag. Nej, det blir jättekonstigt. Vi säger tack till dig, Helene Fritzon. Tusen tack. Tack. Tusen tack. Helene Fritzon är ju lärare i grunden och med det vill jag säga att hon är pedagogisk och det är inte hennes kommunikation det är fel på. Istället handlar det ju om bristen i politiska ambitioner i Socialdemokraternas politik i Europaparlamentet. Det är det som är Helene Fritzons problem, inte hur hon kommunicerar. Helene Fritzon är en erfaren politiker med en svada. Det finns ju inga frågor som hon inte kan ta sig ur oavsett vad som frågas.
Det är uppenbart att det Helene Fritzon brinner mest för i politiken, det är motståndet mot Sverigedemokraterna och mot högerpopulismen i Europa. Folklistan, de har hon inte heller mycket till övers för. Helene Fritzon är inte främmande för lite skryt, precis som man kan förvänta sig av en Europaparlamentariker. Hon kan skryta om den socialdemokratiska gruppen, hon kan skryta om det minsta lilla politiska förslag hon själv varit med och förhandlat. Så skrytfaktor 4 på det här. Känslor, inte så mycket känslor. Så en 3. Och när det kommer till humor så får det bli en 5. Helene Fritzon backar inte från ett skämt och blandningen av politik, personligt och kul, det gör höga betyg.